swimrun är ju ett bra sätt att, det där, hur ska vi säga, utmana klärkoder och sånt. Så här på landsbygden. Det där. Jag ska få testa min första egna solo swimrun här. Black River swimrun. Jag hittade en liten bana som jag tänkte testa i här i den lokala Svartån. Några hundra meter simning ska det väl bli. Och det där. Ett par, vet jag, 5 kilometer löpning kanske. Så vi far iväg helt enkelt. Vi är framme vid Svartån. Simmetappen ska börja. Lite spännande nu det här. Ungefär 15 grader i vattnet tror jag att det är, så borde inte vara så too bad. Yes, det var det swimrun-testet. Jag hade planerat att det där simma kanske 500 meter eller något sånt, men det var lite kallt och det där, och så kändes det lite sådär som att man var ensam första gången, så ville jag inte riktigt push it. Men ja, men bra test i alla fall. Det började kanske vara på gränsen nu med det här vattnet, om man klarar några längre sträckor. Men vi får se. Kanske någon till då.